När man tar ett kort på månen så kan man göra en bedömning och en jämförelse mellan olika kameror och deras förmåga att återge det som objektivet visar, eller objektet visar. Och då får man en bra bild som är jämförbar från den ena kameran till den andra. Det här har jag tagit nu med en Fuji F30 genom en kikare då som är en Swarovski 80 HD med 45 gångers förstoring. Jag har ingen förstoring i kameran och hela arrangemanget står still nu i stativet. Och man kan se hur månen då sakta kryper ut ur bilden. Och det går ganska fort när man tittar på den här displayen. Det kikarröret jag har satt på, det har jag vänt åt andra hållet nu mot tidigare. Och det gör att jag får en längre pipa på geväret, kan man säga. Och jag får ett bättre sikte. Imorgon ska jag prova att fotografera fåglar i flykten. Om det går. Det är inte så lätt att hitta fåglarna när man tittar i displayen. Men om man tittar i kikarröret så ser man dem. Det här är de första bilderna av brun kärrhök inspelade över Målsjön i Kristala. Och där har jag genom det här kikarröret försökt att fånga kärrhöken när den sveper över vassen för att leta byte. Det är inte alltid som det är helt lätt att följa den i sin flykt. När det går riktigt fort då hinner jag inte med. Men när fågeln ryttlar som här så är det ju roligt att kunna fånga den på bild. Sen får man väl vara nöjd med de bilder man kan få med den, vad ska vi säga, billiga utrustning som det här rör sig om. En fågelkikare och en digitalkamera som samverkar. De här bilderna är tagna från ängsladan vid Målsjön. Och om man bara vet var fågeln håller till så är det bara att vänta tills dess att den dyker upp. Förr eller senare så blir den hungrig och då ska den ut och fånga någon liten mus eller sork eller någonting. Så tålamod och sen hittar man fågeln när den flyger. Tillbaka till några bilder som jag tog när jag höll på med inspelning av molnsekvensen här i början på filmen, så visar detta då en del detaljer som hör till utrustningen och som jag har experimenterat fram på olika sätt. Här är en del gammal utrustning. Och här är kanske drömmen